roligt att vara tillbaks här hos er i Tyresö. På Tyresö. Det var roligt. Nu får ni bestämma er. På Tyresö heter det. Därför att det är en gammal ö. Ni säger ju inte heller i Lidingö. Utan ni säger på Lidingö, eller hur? Ja, det stämmer. Och hur länge har du bott i Tyresö, Ingvar? Ja, det är frågan. Ja, det ser du. Jag måste komma och lära er detta. Väldigt roligt. Ja, det var inte länge sedan jag var här. Söndags. I söndags var du här. I söndags, just det. Det var det. Fantastiskt roligt. Att se, och en del av er man i Kängre kände jag igen. Ni har kommit på det, hur man ska göra. Så. Jag vet inte, det är Lalle som ringde mig. Alltså Lars Gustav Eriksson som ringde mig, och han var inte snäll. Faktiskt. För jag tycker att det kunde ha fått något roligare ämne än att tala vad jag skulle tala om. Utan jag skulle tala om det onda. Oj. Ja, just det. Oj. Det finns ju roligare saker att prata om. Ändå ska jag ju göra det då, eftersom jag har lärt mig att man ska lyda. Så är det. Så därför ska jag prata om det onda ett tag. Men jag hoppas att det ändå ska sluta med något bra. Så att man går härifrån och tänker att det är inte så farligt. Vi behöver inte vara så oroliga, därför att vi har gluttat lite i facit och sett hur det ska sluta. Eller hur? Ja. En del i alla fall av oss. Och så vill vi tro att det är på det sättet. Och tro, det är det som vi vill göra. Oj, nu glömde jag ställa mig klocka, förstår ni, annars pratar jag bara på. När man pratar så här sakta så tar det längre tid. Men nu har jag 27 minuter och 54 sekunder kvar. Jo, tro, det ska man göra. Sången vi sjöng alldeles nyss, skriven av Levi Petrus, den hörde jag honom svara på frågor omkring när han fyllde 90 år. Då var det ett program på Sveriges Radio, precis den dagen. Och då fick han frågan över den här sången som då hade hamnat i Svenska psalmboken till och med. Alltså, löftena kunna ej svika, nej, det står evigt fast. Och så pratade de om den där sången, och så sa Levi Petrus så här: jag var ung när jag skrev den sången, och jag trodde precis så. Nu är jag gammal, och jag vet att det är sant. Amen. Det var ett väldigt bra betyg. Alltså alla de där sångverserna om att tro, om man så blir ensam och övergiven eller prövad. Sånt kan man ju som sagt skriva när man är ung. Men att säga det efter så många år och livet är snart slut, och säga nu vet jag att det är sant, för jag har prövat det. Det är väldigt bra. Det är tro. Det är onda. Ja, kära någon, inte behöver väl egentligen försöka överbevisa er på något sätt att det onda finns, för det
Det kan vi bara titta oss omkring lite eller slå på tvn eller radion. Och så kan vi tycka att det onda kommer från Istanbul med Erdogan, eller kommer det från Putin i Moskva, eller till och med Trump i Washington. Och ibland så tycker vi att det finns närmare oss, så man behöver inte faktiskt hysa det minsta tvekan om att det onda finns. Men eftersom jag vill utgå ifrån den här boken, Bibeln, och det är väl det som det handlar om ytterst, så vet vi att det onda kommer varken från öst eller väst, syd eller nord, utan ytterst kommer det onda från den motståndare som Bibeln beskriver som Guds och människans motståndare. Det är därifrån. Bibeln kallar honom för ibland djävulen, Satan. Det är egentligen översättningar. Båda betyder ungefär samma sak. Åklagare, anklagare eller skvallrare, eller vad man vill hitta för elakt. För nästan ingenting kan svara upp emot det. Nu är det så, när det är frågan om tro, att man nog, som jag nyss har nämnt, att man inte behöver överbevisa folk om att det onda finns. Det är ju faktiskt mycket lättare att tro på det onda än att tro på det goda. I alla fall finns det de som tycker att det är så. Bibeln framställer Gud utan att presentera honom så som man brukar göra lite med en bakgrundsbeskrivning varifrån och så. Utan Gud finns där. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. Och så presenteras det som en självklarhet att Gud finns. Och i vår krets här så kan jag tänka mig att vi drar likhetstecken mellan Gud och det goda. Begrepp kärlek, ljus, barmhärtighet, nåd. Ja, vi kunde fortsätta och påminna om allt det goda. Alltså, Gud finns. Och detta tror vi. Alltings ursprung. Den som satte igång alltsammans. Och hur han gjorde det, ja, det finns också beskrivet i Bibeln. Inte så där väldigt detaljerat. Men att det är han som har satt igång alltihop, det är tveklöst. Om jag skulle citera Levi Petrus en gång till, då kanske ni blir lite överraskad. Men det är inte jag som säger det här nu, utan det är Levi Petrus. Och i den här kyrkan tror du det väl vara nästan lika bra som Gud. Nej, det var ju ta i. Den sista predikan Levi Petrus höll, den var ju på Nyhem. Och den är bra. Den näst sista predikan i hans liv, den höll han i Svenska Bibelsällskapets högtidssammankomst i Uppsala domkyrka. Då talar han om sin förhållande till Bibeln. Och då säger han så här, bland annat, att Gud är skaparen och livgivaren. Och så tar han någon bild. Han säger att Gud är mästaren. Det är två stycken som kommer till mig med varsitt urverk. Och så vill de visa genom urverket att det verkligen är en mästare som har gjort klockan. Den första säger, titta här.
Och jag kan konstatera att det måste vara en riktig mästare bakom. Den andra som kommer, han kommer med ett urverk och så säger han så här, att du förstår, den här klockan är så förunderlig, därför att urmakaren, tillverkaren, programmerade sekundvisaren till att bli den här klockan. Då sa Levi Petrus, ja, det måste jag säga, att den mästaren måste vara riktig mästare om han så kunde programmera allt. Det var rätt märklig bild, eller hur? Av en 90-årig gubbe att säga något så frejligt, som man kan känna att, ja men Gud är den som satt. Ja, man får komma med vilka teorier som helst om skapelsen och jorden och tillblivelsen och vad det nu kan kallas, Big Bang eller utveckling. Men bakom det finns den som har programmerat allt sammans i lagbunden ordning, så att vi kan promenera i rymden och ha räknat ut hur vi gör det utan att kollidera med en och annan stjärna som annars skulle, ja, ni förstår. Gud är den gode, den suveräne, och så beskriver Bibeln honom. Men den onde djävulen då, ja, han finns ju helt plötsligt på Bibelns blad, lika överraskande han. Och man vet inte riktigt varifrån han kom. Men att han finns där ända från det att han kommer i ormens skepnad till våra första föräldrar och sår tvivel i deras hjärtan, fram till slutstriden i Bibelns sista bok, där allt är kaos och fördärvsmakterna ser ut att ha vunnit slaget. Rakt igenom finns också denne djävul, det onda. Nu finns det ju en del som säger att, ja, jag tror både med en Gud är det väl som står bakom allt. Ja, det finns ju sådana som menar att det är Gud som sänder det onda. Det är Gud som orsakar det ena och det andra. Och det finns ju beskrivningar från nästan, om vi inte är uppmärksamma, alltså beskrivningar i Bibeln, som får oss att tro att Gud kan vara annat än kärlek. Att Gud kan vara annat än ljus. Min gamla pappa, han läste mycket Bibeln. Han dog när han var 90 år. Han blev frälst sent i livet, och han var väldigt radikal kommunist. Ni förstår vilken fasoner. Men han var det. Men han blev lika radikalt kristen. Och han läste Bibeln. Men så sa han till mig en gång, vilket överraskade mig, du förstår det, jag hoppar över en del bibelverser i Saltaren i synnerhet. Varför det, pappa? Jag trodde att du läste. Nej, sa han, det står så många elaka saker om Gud. Och du förstår, sån är inte Gud. Och så hoppade han över de där, att Gud vredgades och Gud blev ond och sände det ena och det andra. Och då sa jag, pappa, du ska läsa uppmärksamt, det kanske inte är, det kanske är Guds fiender som säger saker om Gud. För så finns det ju i Bibeln också. Det är inte retuscherat. Men ofta möter vi det där påståendet, så som till exempel Bo Bergman, ni vet, denna dysterkvist som skrev så mycket bra. Men ja, han föddes för 150 år sedan, Bo Bergman. Och då talar han om Gud.
Det sitter en herre i himmelens sal, och till hans åldriga händer går trådar i tusental från vårt människoliv han tänder. Han samlar dem alla och rycker han till, så niga och bocka vi som han vill, och göra små piruetter, vi stackars marionetter. Vi äter och dricker, älskar och slåss, dör och stoppas i jorden. Vi bära på tankens lysande blås och är oss så stora i orden. Men allt som går under och allt som går fram och allt som vår lycka och ofärd bådar är bara ryck i trådar. Du åldrige herre i himmelens sal, när ska du tröttna om sidor? Se, dansen i dockornas karneval är sig lik i alla tider. Ett ryck i tråden och allting tar slut, och människosläktet får sova ut, och ondskan och hatet vila de båda i din stora leksakslåda. Ja, så skrev Bo Bergman. Vad hette dikten? Marionetter. Marionetter? Marionetter heter den. Den lärde du dig i grundskolan alldeles säkert. Ja, nu kommer jag ihåg det. Ja. Jo, men ibland så beskrivs Gud som sa. Det är han som sänder, han som ser till allt det där. Och så ger vi Gud skulden för det som vår store motståndare, Satan, som har surit vår död. Bibeln berättar inte så särskilt mycket om honom, Gud vare lov. Men det berättas en och annan gång. Det där jag nyss nämnde om Adam och Eva, när han kom och sa, skulle Gud ha sagt? Nej. Och inte är det sant att om ni gör som Gud inte, som Gud nu har förbjudit. Kan du tänka dig hur han gjorde denne orm, djävul? Där hade Gud skaparen hela paradiset med alla ljuvligheter. Och så hade han ett enda förbud. Ett enda de inte fick äta av. Och där kör han in sig. Skulle då Gud ha sagt. Och ingalunda kommer det att bli så att ni döden dör. Nej, tvärtom. Ni kommer att få öppna ögon och så vidare. Ja. En gång så står det att Satan kom till David och ingav honom att räkna folket. Det står i första krönikeboken. Det är några gånger så i Gamla testamentet. Det är väldigt tydligt att det är en person, det är någon personlig kraft och makt som utgör det onda i tillvaron. Några gånger, Jobb är en sån person också som får möta honom. Där kallas han för skvallraren. Ni vet, han kom och skvallrade hur det var inför Gud. Men i Nya testamentet står det faktiskt lite mer om honom. Så därför så vågar vi ju prata om att han är en verklighet. Främst därför att Jesus talade om att det fanns denna onda makt i tillvaron. Som Jesus mötte personligt. När han frestas i öknen så står det att Satan kom till honom. Och Jesus nämner honom vid flera tillfällen. Och det är ju han som har sänt det onda in i det liv som Jesus möter och som Jesus befriar människor ifrån. Apostlarna likaså.
jag ska inte uppehålla mig och räkna upp dem alla, men en sån som Paulus som har skrivit de flesta breven i Nya testamentet, han talar ju om honom som en ond makt. Det är inte mot människor av kött och blod som vi har att möta de onda krafterna, utan det är mot härskarna och makterna i himla rymderna. Efesierbrevet 6, om du vill kolla. Så står det så. Petrus, en av Jesu lärjungar som ju blev betydelsefull i kyrkans historia, han sa att djävulen går omkring som ett rytande lejon för att uppsluka den som han kan få tag på. Ja, jag bara nämner det här så att vi kan tänka oss att det är inte ett enstaka bibelsammanhang som säger att det onda är i verksamhet i den här världen. Och som jag sa i början, vi behöver inte betvivla, vi ser det överallt. Varifrån kommer det onda? Ibland frestas vi att tro att det är människor, och vi blir ledsna och besvikna och sura, men, och kanske tar avstånd ifrån människor, medan vi då i så fall glömmer att det finns en annan verklighet och dimension som vi bör ta hänsyn till och bemöta den människa som vi tycker var ond på ett alldeles annorlunda sätt. Älska dem, sa Jesus. De som ni räknar som era fiender. Det finns en väldig kraft om man möter något ont ifrån en människa. Så att inte bemöta den människan så som djävulen, utan den människan ska vi bemöta med kärlek. Kommer ni ihåg den där fina sagan, är det på Stadius? Ni vet, solen och stormen som ska tävla vem som får av vandraren rocken först. Kommer ni ihåg det? Det finns det lärande från de gamla sagorna i min skattkammare. Jo, stormen tog i våldsamt och blåste, för han visste att han var stark. Men mannen knöt rocken hårdare, tryckte hatten djupare, och stormen lyckades inte. Men så sken solen, och hatten åker av, och rocken åker av, och så tar han ett dopp i det fräscha vattnet. Vem vann? Solen vann. Hur ska vi då? Ja, jag skulle bara säga då, för ni får läsa själva faktiskt. Ni är ju myndiga här. Ja, jag har bara 7 minuter kvar. Ja, med 7 minuter redan. Jo, men alltså, det finns en särskild taktik som den onde använder, har gjort i tusentals år. Och man kan tänka sig att han inte lär sig någon enda gång. Men det upprepas. Det är det mönstret ifrån till exempel skapelseberättelsen. Lockelsen. Det förbjudna. I morse hörde jag på ett sånt här program på tv innan jag gav mig väg till rehab. Och då satt de och talade om barnböcker. Jag tror det var i morse eller var det igår kväll. Ja, det spelar ingen roll. Det kanske var igår kväll. Jo, hur ska man få barn att läsa? Och då säger någon, ja, jag lägger fina böcker inne på toaletterna.
så barnen blir lurade att läsa när de tar sig en stilla stund. Ja, det räcker inte, sa en annan. Jo, sa när jag har samtidigt sagt att den här böckerna är förbjudna. De här böckerna är förbjudna. De får du inte läsa. Och då läser barnen. Det enda som var förbjudet, det var det som blev lockande. Och så är det ju fastän man är 71 år. Jag menar, jag är det. Ja, jo, jag är inte äldre. Så det är så. Men alltså det finns en lockelse i detta. Och sorgligt nog är det kanske därför kyrkan och församlingen har hittat på så många förbud. Det är ju hemskt. Men det är det där med att man inte får. Du ska inte. Ajajaj. Inte dansa, inte svära, inte gå på bio, inte... Ja, ni vet. Massa saker. Och så blir det ju en sån lockelse. Egentligen så är det inte särskilt många förbud i den här boken. Nej. Det är som människa värdig Kristus. Det är ett bra riktmärke som hjälper en ifrån hela den där förbudskatalogen som ibland kallas för syndakatalogen. Ja, vi hittade kanske på sånt för det var så mycket lättare att pricka av. Så här, nu har vi klarat det. Nåväl, men för övrigt så går han tillväga ungefär på samma sätt. Han visar oss det frestande och så säger han att det inte är farligt. Han är lögnaren. Han är frestaren. Tänk att han kom till Jesus på samma sätt egentligen. Några tusentals år senare, när Jesus kämpar där i öknen, så erbjuder han ju bara sånt som var så underbart fint. Men Jesus svarade honom. Och minns ni vad Jesus svarade djävulen? Ni behöver inte komma ihåg ordet ordagrant, men han använde en metod. Det står skrivet. En gång till. Det står skrivet. Ja, just det. Han svarade frestaren med att citera ur den här boken. Han kunde ha sagt att jag är Jesus Guds son. Men det sa han inte. Utan han också använde samma verktyg som vi. Och så en rekommendation. Jag nämnde Efesierbrevet 6 förut. Det finns en väldigt, väldigt bra rekommendation när man tänker på hur man ska hantera det här med frestelser och prövningar som djävulen kommer med. Och så kan ni fråga pastorn vad alla de där sakerna betyder. För i Efesierbrevet 6 står det om en klädedräkt som Paulus säger till församlingen i Efesus. Det här ska ni ta på er. Och så räknar han upp allt ifrån huvudet till fötterna. Som är bra. Och läs Efesierbrevet 6. Så kommer du att se att du får en bra rekommendation. Och så kanske det måste uttydas lite. Men det är ju därför ni har betalt en predikant som ska göra det. Samuel där kan uttyda skriften. Det kommer. Han kommer till det. Men, och så nu, ni märker ju att jag har Bibeln med mig. Jag tog det bara för att ni ska veta att jag fortfarande läser den. Fast jag mest nu har citerat och kommer att citera. Att vi egentligen väl medvetna om det onda som inte vi föraktar. Vi säger inte att det har ingen betydelse, vi har respekt för. Vi gör ungefär som ängeln, det berättas om ängeln Gabriel är det väl, i ett litet brev i Nya Testamentet som heter Judas brev. Där står det så här att ärkeängeln smädade inte djävulen när han diskuterade med djävulen var Mose var begraven. Kan du förstå att han var intresserad av det? Men det var han. Och ärkeängeln sa, nej,
Han smädade honom inte, utan visade en slags, inte vördnad, men respekt, ungefär som man gör med en makt som man inte bara skojar om hur som helst. Och det är väl därför som vi uppmanas att inte använda fula ord och kalla djävulen och sådär. Det finns ju de jag har hört som säger att vi sparkar honom i ändan eller sådana här löjliga saker. Som man kan säga när vi ber sig att sparka. Det är helt onödigt. Det ska vi inte hålla på med. Vi behöver överhuvudtaget inte hålla på med honom så mycket. Faktiskt. Även om han är verksam idag. Så är det så att själva hans udden, själva udden av hans makt är bruten. Jag kan sitta på snus. Den är bruten. Jag menar därför att i Kolosserbrevet, Paulus brev till församlingen i Kolosse, så säger han att Kristus har avväpnat andevärldens första och väldigheter. Och ni vet, Jesus själv säger så här en gång. Han säger, jag såg djävulen bli nedkastad. Så som en djungel. Och så tar han en bild. Han säger så här. Om en stark man som försvarar sitt hus med vapen i hand. Ingen kan rubba honom. Och man kan säga att djävulen var denna världens första. Ingen kunde rubba hans makt. Men, säger Jesus, det kan han vara trygg i så länge inte en så är starkare. Och den starkare går in i den starke mannens hus, avväpnar honom och delar ut bytet. Egentligen är det det som sker på Golgata. När Jesus dör för oss. Jag sa att Gud är ljus. Gud är kärlek. Enklaste sättet att leva segrande, det är att inte göra som Bo Bergman. Ni vet, jag har ju lite uselt med mitt minne emellanåt. Men jag läste här. När Bo Bergman skulle ha fyllt 105 år, den 6 oktober, så stod det i Svenska Dagbladet. Per Westerberg skrev en riktigt lysande sak om Bo Bergman. Bo Bergman var den här dysterkvisten, ni vet. Och stackars marionetter. Han som hade en sån ledsam syn på Gud. Då säger Per Westerberg, alltså han är ju gammal han också nu, sitter i Svenska Akademin. De var goda vänner, han var ju ung pojke och Bo Bergman var gammal, men de umgicks och kom att betyda mycket för varandra. Och vi gick, säger han här, tillsammans ute på Djurgården ofta. Det gjorde vi och så gick vi hem till mig och han tog ett par supar och en av johannesört och konjak till kaffet. Ja, det där behöver ni inte ha. Han tyckte om matjessill och en röra på purjokorv och purjolök och prinskorv. Vi vandrade runt Djurgården, ner till Gröna Lund och Lotskaska varvet. Han föredrog att gå med solen i ryggen. Då kunde han oavbrutet sticka käppen i sin egen skugga. Så var han. Tysterkvist. Och när blir det långa skuggor för oss? Jo, det är när vi har solen i ryggen. Det är inte krångligare, kära vänner, än att vi vänder oss mot Gud. Det finns en så fin berättelse i andra krönikeboken, kapitel 20,
Det är så att nu är det förtvivlat i Israel. Det gamla folket är trängda, fienden finns överallt. Och så säger den här kungen som levde då, han heter Josafat, att vi har ingenting, så nu vänder vi oss till dig. Så står jag tror 21 versen. Vi vänder oss till dig. Det är det enda vi har. Amen. Och minns ni hur den striden slutade? Jo, de var ju helt utsatta och hade ingen möjlighet. Och när de vänder sig mot Gud så säger Gud så här: samla ihop sångarna och så sjung en lovsång. När ni nu står vända mot mig, sjung en tack och lovsång. Och så gjorde den här kungen. Han satte ner och sångar och spel, men allra först i striden. Och så när de börjar sjunga lovsånger vänt mot Gud, så skedde något märkligt. Det onda blev besegrat. Amen. Gå aldrig i solen i ryggen. Han stack oerhörigt sin käpp i sin egen skugga. Herre, nu ber jag att du ska välsigna oss. Här är de här tankarna som jag har pratat ut här. Det kan ju du vända till att det blir någonting riktigt bra av. Ber Herre om detta och vi tackar dig för att du är det eviga ljuset som lyser över oss. Och tack att du har besegrat det onda.